Alltså, läs Marx, Engels, Lenin, Stalin. Sådana där böcker du måste läsa. Jag vet en kvinna som blev medförd med sina föräldrar, följde med sina föräldrar som minderårig till Karelen. Föräldrarna jobbade för partiet och för socialismen. När hon blev 18 år gammal så blev hon hämtad på sin arbetsplats, förd till Tjeckans förhörskontor, blev dömd till 10 års arbetsläger för att hon var svenska. Hennes pappa hade redan blivit avrättad. Tänk er 10 år i arbetsläger bland råttor, smuts, inga skor, hunger, kyla, hugg och slag. Det var min moster och hon lever än idag i Sverige. Leo Erikssons moster Alice fick lämna Sovjet först 1990. Leos mamma kom tillbaka på 50-talet, men hon lever inte längre. Familjen tillhörde de så kallade Kiruna-svenskarna. Kommunister från Norrbotten som på 30-talet åkte till Sovjet i tron att det kommunistiska paradiset fanns där. Uppåt ett tusental svenska kommunister flyttade till Sovjet. Många avrättades av Stalin. De ansågs som fiender och spioner. En av dessa var Leo Erikssons morfar. Mamma och min moster låg skräckslagna i sängen. Deras pappa var bortförd och mormor sprang ut i snön i kylan och bad att de inte skulle ta honom. Men de lastade upp honom på ett lastbilsflak och skickade iväg honom till en säker död. I 4 månader så plågade man honom. Han var svårt medfaren och fördes till skogsbryn och fick knäböja framför en massgrav där några andra låg redan, och man sköt honom bakifrån i ett nackskott. Men några lyckades ändå återvända till Sverige på 50-, 60- och 70-talen, men fick då ett bryskt mottagande av de gamla partikamraterna. När de ville berätta sanningen om Sovjet blev de trakasserade, tystade och blev kallade för lögnare och svikare. När din mamma berättade detta i Sverige, för det gjorde hon väl någon gång till någon, vad sa partiets representanter då? Tystnad. Och hon var till partiexpeditionen och bad om att till exempel få böcker som min pappa hade donerat till partiet som han inte kunde ta med sig hem. Bad om att kanske få ett minne av sin far. Och hon nåddes av kalla handen. Man hälsade inte på dem i Kiruna. Man bytte trottoarkant, trottoar, när hon kom gåendes. Vad har då detta med Vänsterpartiet idag att göra? Kiruna-svenskarnas öde när de återvände till Sverige var känt inom partiet. Men det var först när journalisten Carl Eneberg för några år sedan skrev 2 böcker i ämnet som hela omfattningen av partiets agerande stod klart. 1999 träffade Leo Eriksson partiledningen och krävde en ursäkt. Inte för det som hände i Sovjet, utan för det svenska partiets roll i förtigandet av sanningen. Vad vi ville med det mötet, det var ju, kan vi agera på något sätt för att visa att vi inte bara tar avstånd i ord, utan att vi i handling visar hur avskyvärt de här människorna behandlades av partiet, men också av inte bara partiet i Norrbotten, utan också att partiet centralt inte gjorde någonting, inte lyfte ett finger för att hjälpa dem som utsattes för yrkesförbud, för mobbning, för kanske till och med förstörda liv när de hade kommit tillbaka från det som i partiets uppfattning var någon sorts drömrike, men som visade sig vara precis dess raka motsats. Vad jag vill av partiet, det är det att de gör avbön på den hållning som de har haft, där man har pysslat med systematisk mobbing utav barn till sina egna partimedlemmar. Och det skrevs en ursäkt, ett brev, den 9 januari 2000.
Men brevet skickades aldrig och skrevs heller aldrig under. Och det anser du att ni skulle gjort? Ja, ja, absolut. Ja, visst. Och varför skickades inte denna ursäkten då till Leo Eriksson? Det vet inte jag, men jag kommer ihåg att vi pratade om att vi skulle göra en sån ursäkt och att det var rimligt att, att Gudrun självklart skulle skriva under som partiordförande, men att vi också skulle ha med de två tidigare föregångarna till Gudrun. Partisekreteraren Lars Ohly censurerar det första brevet och skriver ett nytt. Och det såg ut så här. Det undertecknas också av dig, bland annat. Schyman. Ja. Det känner du igen. Ja. Mm. Det intressanta med detta det är att det försvinner ett antal formuleringar, rätt allvarliga sådana. Bland annat det här att många av dem blev oskyldiga offer för terrorn under Stalin, står det här. Men flera avrättades, andra försvann. Det är struket av dig. Likadant att partiet så att säga hade dolt sanningen. Det är också struket av dig. Och någon ursäkt finns inte överhuvudtaget. Alltså, det här har ju tagit av alla oss. Men det är du som skriver brevet. Det framgår i protokollet. Det här har jag skrivit på uppdrag av Johan och Gudrun och verkställande utskottet. Och anledningen är, jag tror inte att de som var tillfrågade att skriva under det här brevet, CH och Lars, var beredda att skriva under det. Lars Ohly skyller den uteblivna ursäkten på de andra i verkställande utskottet. Men det är Lars Ohly själv som skriver och lägger fram förslaget till det nya brevet. Han stryker formuleringarna om Stalins avrättningar, att partiet tigit om sanningen, och han raderar bort hela ursäkten. Och verkställande utskottet godkänner. Och det första ursprungliga brevet med ursäkten visar han inte ens för de som skulle skriva under. Kommer du ihåg detta? Jag har inte sett det. Försök att ge mig en förklaring till varför du stryker denna mening. För detta ber vi alla de som drabbades och deras efterlevande släktingar om ursäkt. Jag vet inte varför verkställande utskottet valde att stryka den meningen. Varför du valde? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg det. Och jag tycker att den meningen borde ha varit med. Den kunde gott ha varit med. Lars Ohly tog hjälp av vänsterns riksdagskvinna från Norrbotten, Siv Holma, när han skrev det nya brevet utan ursäkten. År 2000 säger hon i riksdagen att de som åkte till Sovjet hade det bättre än i Sverige. Man fick till exempel 8 veckors semester. Hon tror inte på den bild som de återvändande Kiruna-svenskarna och deras anhöriga vittnat om. Just nu så är alldeles för mycket, vad ska jag säga, slutledningar som liksom inte är riktigt korrekta och satta i en helhet. I det brev som skickas till Leo Eriksson vill partiet att han ska ställa sina kunskaper till förfogande för de olika forskningsprojekt som man planerar att starta. Jag läste det och stoppade undan det. Jag tyckte att det var som en nysning. Det är ju ingen... Vad skulle du ha sett det själv? Vad kan du läsa ut av det? Nej, jag har ju läst det. Det är ju att man tycker att du ska stå till förfogande för ett forskningsprojekt och sanningen ska komma fram och sånt där. Men du ville ha något annat? Ja, men tänk dig en chilenare som får ett brev utav Pinochets parti där man säger att står du till förfogande så vi får gräva i våran historia. Skulle den chilenaren lita på det? På ett sånt brev eller sådana? För det står till förfogande, jag har inte fått höra ifrån dem någonting. Lars Ohly gjorde ingenting för att forskningen skulle komma igång. Och idag, mer än 4 år senare, har fortfarande ingenting hänt. Det finns ju inte med här. Och likadant, för detta blev oförbehållsamt om ursäkt. Det är också borta. Istället ska du stå till förfogande. För... Det är ju en oerhörd förändring, de här breven emellan. Det är intressant. Detta har du inte känt till? Alltså. Nej, absolut inte. Ingen aning. Det är häpnadsväckande. Lars Ohly, vad säger du då? Ja, det är ju väldigt intressant. Inte han partiordförande numera, så att... Vem skriver brevet? Alltså det brevet som skickas till Leo Eriksson. Det som läggs fram på VU. Vem skriver det? Ja, det är säkert jag som har skrivit ihop det. Det är du? Det är säkert, ja det är säkert. All right. Nej, men då har vi rätt ut det, så att... Ja. Vad tycker du om Lars Ohly?